Vi tänkte att vi skulle göra en liten planeringsvideo för att Julia ska planera sin odling detta året. Och hon vill ju ta in lite grann av odlingsstafetten i detta, eller i alla fall ändra om lite från förra året. Och om du har lyssnat på vår podd så har du troligtvis hört Julias planeringsdel där. Där vi sitter och resonerar kring vad hon ska så och när och hur hon ska lägga upp det. Ja. Och det kanske var lite svårt att hänga med eftersom vi bara hade ljud att jobba med då. Och nu har vi ju bild, så det blir nog lite lättare att förstå hur vi tänker, tror jag. Yes. Det vi ska göra är att vi ska titta på Julias trädgård. Vi har försökt liksom rita upp lite grann så att du också kan se hur det ser ut. Vill du berätta lite om hur du har det? Ja, var ska man börja någonstans? Längst norrut på tomten, det blir ju då höger på bilden. Så har vi några små pallkragar, som det var ju det jag började med när jag skulle börja odla. Mm. Och bara sådde lite sallad och morötter och sådär. Det utökades senare då med ett växthus som vi byggde ihop. Och därefter då så har det ju blivit mycket mer som vi gjorde då förra året med alla de pallkragarna som ligger söder om växthuset då, eller till vänster. Mm, just det. Så att nu så är det ju hyfsat stort område att odla på. Ja, du har ju 1, 2, 3, 6, 10, 11 hela pallkragar och 2 halva. Mm, precis. Och allihopa är dubbla. Förutom den som står vid jordgubbarna. Nej. Eller? Nej. Alla är enkla förutom de som står högst uppe vid plommonträdet. Aha, okej. Okay. Du hade ju dubbla pallkragar på de som ligger 2 stycken bredvid varandra. 3 rader där. Ja, precis. Där hade jag dubbla innan. Men nu har ju jorden sjunkit så mycket så jag har valt att plocka bort den översta egentligen då på allihopa där. Vad var det du fyllde med? Var det med barkmull och gödsel och jord? Eller vad var Nej, det du körde på? Vi körde ju lite stockar och pinnar längst ner. Och även gräs och löv och sånt där som vi hittade. Liksom. Mm. Och sen då jord och gödsel ovanpå det. Då använde vi ju hästgödsel från grannen som vi fick då. Och sen jord. Så det är väl det som har liksom... Det var ju även en del halm inblandat i gödseln och sådär. Så det har väl sjunkit ihop liksom. Och även de här pinnarna och så då. Så att det... Så nu är de enkla, så nu alla de i den, alltså till vänster om växthuset är enkla pallkragar nu. Ja. Och de till höger är fortfarande dubbla pallkragar. Precis. Mm. Och det kan man ju tänka på när man bygger en pallkrageodling, om man väljer att bygga med 2 pallkragar. Och det finns ju en mening med det i med att man får ett bättre jorddjup. Särskilt om man odlar där det är väldigt hårt eller stenigt eller mycket lera, tung jord och så. Men efter ett år liksom så kan ju det här materialet i pallkragen ha sjunkit ihop. Och då kan du faktiskt ta bort en av kragarna och odla i den ändå. För om man inte har satt markduk i botten så kommer ju jorddjupet att växa under tiden som askar jobbar och drar ner materialet och så. Mm. Så ditt jorddjup är ju troligen 2 pallkragar ändå, trots att du bara har en synlig, om man säger så. Vi har nog också väldigt mycket mask i våran trädgård, för min man kom in faktiskt igår och sa det att vi har sjukt mycket daggmask i våran trädgård. Jaha, så här, hur vet du det? Nej, men tydligen hade ju alla maskarna krypit upp till jorden på kvällen. Okay, eller till markytan liksom. Ja. Så han sa det att han såg minst en mask på varje kvadratdecimeter av gräsmattan liksom. Så shit. Ja, det är mycket mask. Så då jobbar de på det. Ja. Nej, så det är ju en hel del yta faktiskt som du har att odla på. Mm. Om man tänker ifrån förra året och de som inte har lyssnat på det planeringsavsnittet. Hur var det du odlade då? Och finns det någonting som du tänker att du ska förändra för att liksom det ska bli bättre i år? Dels så försådde jag en hel del i pluggbrätte. Vilket gav lite blandat resultat. Så det är vissa grejer som jag provade att både så i pluggbrätte och direkt så då. Ja. Och... de som liksom, alltså till exempel rödbetor provade jag båda två liksom. Och det som jag direkt sådde, det växte lika snabbt som det som jag hade sått i pluggbrätte en månad tidigare ungefär. Ja. Så det tänker jag att jag ska ta med mig och direkt så det som funkar och direkt så egentligen för att slippa arbetet med pluggbrätte och förså det. Så det är en grej. En annan grej är ju att jag sådde allt på en gång förra året.
Vilket gjorde att vi fick en väldigt stor skörd av vissa grejer samtidigt då. Och jag är inte jätteduktig på att ta hand om skörden, utan då blir det ju att vissa saker hinner nästan ruttna eller vissna eller så innan jag hinner ta hand om det. Ja. Så min tanke i år är att vi ska så lite mer i etapper så, för att kunna hinna ta hand om det och så lite i taget. Mm. Så det är väl tanken egentligen. Ja, för jag vet att vi förde det resonemanget förra året liksom där på våren att hur du ville så, men då var din grej att du ville så allt och så är det liksom gjort, men nu har du ändrat det lite. Ja. Det blir ju väldigt mycket, alltså jag tänkte inte när jag satte upp så här många pallkragar hur mycket det faktiskt skulle bli, men det blir extremt mycket om man liksom sår tätt. Ja, för gjorde vi inte så att de pallkragarna som är i rader här så sådde du liksom en rad och en rad och en rad av det båda mesta. Så det blev liksom sallat i tre längder på pallkragen där eller så. Och det var mer än vad vi hann äta. Så, ja. Så det vill jag ta med mig. Sen blir det även lite utökning av vissa delar då. Till exempel så sådde jag brytböna förra året. Ja. Vilket vi åt jättemycket av. Mm. Jag skördade alltihop och frös in och det tog slut på typ 2 månader. Ja. Så att därför så har jag tagit med mig i år att jag vill så mer olika sorters bönor då. Inte samma böna, vi behöver inte mer brytböna, men jag vill även så lite vaxböna och bondböna i år. Så att vi har mer bönor under vintern då. Ja, vad kul. Ja, men hur ska vi tänka här då? Vad är det? Du vill så mer bönor, du vill inte så allt på en gång. Nej. Och sen så har du tagit in något nytt. Ja, förutom då de vaxböna och bondböna så har jag även lagt till en sorts beta till, polkabeta, eller så i år också. Fetskål ska också så i år. Annars så är det nog samma saker som jag sådde förra året. Jag ska så en del blommor också, men det berör ju inte pallkragarna. Nej, du sår inte dem i pallkragarna i år heller. Utan jag hade separata rabatter för det då. Ja. Det man kan tänka på när man har pallkragar och man inte har tillför så mycket material, för det gör du väl inte i år, eller ska du odla i det du har? Eller? Jag funderade på om man ska gödsla lite, men jag är lite osäker på hur mycket man behöver göra och vad som är smartast, liksom, vad för typ av gödsel man ska använda. Och... Alltså för din del så är det, kan du få tag ifrån grannen i år igen, så kan du ju göra det, men annars kan du ju köpa sån kogödsel på säck, tänker jag. Mm. Hur mycket tycker du är lagom att hälla igen en normalt stor pallkrage? Alltså jag hade ju inte varit rädd att typ trycka i alla fall en halv säck i varje pallkrage. Det tror jag inte ska vara något. Den är ju också inte superstark. Den är ju förmultnad när man köper den liksom. Så att, för det tror jag är nästan bättre än att ta av grannens. För vi fick ju delar som inte hade brunnit. Och jag tror inte det gav så bra utdelning som jag hade velat liksom så. Jag vet till exempel i växthuset hade vi in väldigt mycket hästgödsel. Men sen så provade jag efter att, för jag satt ut lite plantor och jag tyckte det växte lite dåligt. Och då provade jag att gödsla med bara sån pellets, typ man strör ovanpå som är ekologiskt. Och det dröjde bara ett par veckor och sen växte det mycket, mycket bättre. Så att jag tror inte den gödseln hade brunnit tillräckligt för att ge den näringen som behövdes egentligen. Nej, så kan det ju vara. Det kan ju vara att gödseln är för stark, eller så kan det ju vara att den bränner plantorna eller skadar plantorna när den, om den då liksom alstrar värme fortfarande. Mm. Ja, det var ju bra att du gödslade med något nytt i alla fall, så kunde du se skillnaden. Precis. Nej, så det hade jag nog kanske gjort nu innan du började så allting då. För att det är ju ändå, jag menar du sa ju det själv, vi har fått mycket, mycket skörd liksom ifrån pallkragen. Så det kan vara en bra grej att lägga till lite. För det är också en sak som jag tänker att en del kanske gör fel, om man säger så. Att man liksom anlägger pallkragar och sen gör man inget mer med dem under flera år och tycker att det växer dåligt. Men då behöver man ju ha mer gödsel helt enkelt. Mm, absolut. Har du någonting, om man tänker att du vill så någonting nu när det fortfarande är kallt ute, eller tänker du att du ska vänta med sådderna till det blir liksom april-maj-väder, att man sår i slutet av april, början av maj som
vanligt, eller hur man ska säga. Jag har inte tänkt så långt faktiskt. Jag har egentligen bara noterat när det på fröpåsen står att man kan så. Ja. Och då står det ju när jorden reder sig, står det ju på många då. Ja. Och det är ju när det är frostfritt, har jag fattat det som ungefär. Alltså ja. Det är inte tjäle i jorden. Nej, och att det har hunnit liksom torka upp lite som det gör nu på våren. Mm. Det man kan göra för att prova om jorden har rätt sig, det är ju att man tar ner en spade och lyfter upp den. Och ifall jorden är liksom klibbad på spaden, då är den för blöt och kall fortfarande. Mm, okay. Men om den ramlar av spaden så har den torkat upp liksom lite grann efter vintern också. Mm. Men det jag tänker är ju till exempel bondböna skulle man ju kunna så tidigt, för det har jag hört att den klarar ju kyla. Ja, den klarar ju 5 grader. Ja. Så att det borde vi kunna så ganska snart. Men annars så blir det väl, ja, men det mesta får jag vänta till maj med att så, tror jag. Nej, men jag tänker att du har ju till exempel rädisa. Ska du så spenat? Jag har ju redan sått spenat. Det växer ju i växthuset just nu. Så det får ju växa tills dess att vi ska plantera annat där. Just det, ja. För rädisa och spenat skulle du kunna så. Du kan så dill om du vill. För den brukar klara sig också så tidigt. Då kan du så liksom lite mer som en klump eller så. Mm. Så kan du ju plocka lite mindre blad av den. Mm. Den blir ju inte så stora och blommar som den gör mitt i sommaren. Men man kan ju få lite små. Mm. Bondböna som du sa kan du ju så ganska snart. Rucola hade du också kunnat så nu kallt. Grönkål och svartkål kan du också så, men det står du att du ska i kruka. Ja, fast det har jag nog ändrat mig lite. Ja. För jag hade inga bra krukor och jag kan inte köpa. Nej, men då... För att du kan ju så också grönkål och svartkål, det gjorde jag ju förra året. Då sådde jag ju det som, alltså ha som plockblad, eller vad man ska säga, så att man tar små blad. Mm. Sen kan du låta vissa av de plantorna växa till sig, sen kan du ju plantera om dem. Alltså ta dem och flytta ut dem där du vill ha grönkål och svartkål senare. För jag har ju redan grönkål i växthuset nu, den har faktiskt också klarat vintern. Ah, men de är ju pyttesmå, men jag tänker ju att de får växa upp, så tar jag ju de plantorna, sen behöver jag inte så om dem. Det kan du göra ju. Däremot så tänker jag att jag ska inte ha så mycket. Jag tänker kanske 2 plantor grönkål, 2 plantor svartkål i år. För jag hade 6 plantor förra året och det var alldeles för mycket. Ja. Så att, och då hade ganska mycket kolfjäril och larver. Jag fick också, ju något konstigt. Jag tror att det var, vad kallar de det? Mjölkvalster, om jag inte minns fel. Okej. Okay. Något sånt. Mm. Blev på hela plantorna. Så att de slängde jag till slut bara. Ja. Men jag tänker för att också man ska kunna hålla efter och se till så att det inte blir massa larver och fjärilar, så är det bättre att ha några få plantor så man faktiskt kan kolla dem noga då. Absolut. Så det är min tanke. Mm. Och sen ska jag även, tänkte jag, sätta vitlök i år. Det har jag inte gjort tidigare år. Nej. Det vet jag inte heller när man bör göra. Det kan du ju göra i typ oktober, november, tänker jag. Mm. Något. För då har du ju skördat klart. Jag brukar ju sätta, jag vet inte, jag tror jag satte det typ i slutet av november nu. Det var lite sent. För man vill ju inte att det ska bli vinter. För nej. Då kan man ju inte gräva ner det liksom. Nej. Men så nära det som möjligt kan man göra. Och när brukar du skörda sen kommande år? Typ i juli. Mm. Lyfter jag upp dem. Ja, men vi får väl tänka och planera lite här. Men då är det egentligen ingenting som du ska så som jag ser det som den första sådden i odlingsstafetten. Nej, egentligen inte. Nej. Jag tänker att om du vill så lite successivt så blir det ju kanske att vissa små ytor i pallkragen är tomma i 2 veckor. Och sen sår du Absolut. Dem för att det liksom ska löpa på lite mer då. Ja, men det är så jag tänker. Men du tänker ändå att du kommer så liksom samma... typ av sak. Det är inte så att du ska odla sallad i en rad och sen så nästa gång du sår så ska du så något annat där i, utan då sår du sallad där igen, eller? Jag tänker att man kan anpassa lite. Alltså jag tänker till exempel att där jag sår sallad i början av året så kan jag så spenat senare på året. Mm. Att ändra till de mer som tål lite kyla liksom. Mm. Så att lite så blir det väl, men inte... Inte för alla pallkragar på något sätt så. Utan... Nej, men då får vi väl ta och börja planera här då. Vi har ju försökt att rita upp detta. Mm. Det man kan tänka på här då i pallkragarna är ju detta med var hade du saker förra året. För om man tänker på till exempel då
när det gäller växtföljder med klumprotsjuka och så, så kan man ju tänka att där du hade kålen förra året ska du kanske inte sätta kålen detta året. Nej. Var var det kålen stod? Jag hade kålen där förra året. I denna. Mm. Mm. Och jag funderar på att sätta det i den i år. Här. Mm. I den pallkragen så har jag rabarber. Ja, just så att det. De kommer ju vara kvar där. Och där har jag inte plats för någonting annat då. För det är två plantor med rabarber där. Det satte vi ner, ja. Mm. Här är rabarber. Men vad sa du? Att du ville ha 4 plantor kål? Ja, precis. Se om jag kan måla in detta då. Mm. Precis. Så. Mm. Då har vi det. Vad är det som är lättast att planera? Här borta hade du ju squash förra året, va? Precis, squash och pumpa. Det jag tänkt att plantera på friland i år. Ja. För att jag tyckte det tog för mycket plats i en pallkrage. Det bredde ut sig över hela jordgubbslandet och så hade jag jätteproblem att försöka beskära det, för det växte för fort. Ja, ja. Så att, jag tänker att jag ska så det på, eller plantera dem på friland sen då istället. Ja. Min tanke är kanske att man skulle kunna ha bönor eller någonting där, för att bönorna behöver väl växa över hela säsongen, tänker jag. Så det kanske inte blir någonting som... Ja, alltså när jag har sått i odlingsstafetten så har jag ju satt dem kanske i... De växer ju 2 månader i alla fall, måste du ha dem i kanske 3 om det... Mm. Det beror lite på hur snabbt de blommar och så. Men... Ja, och jag hade ju egentligen tänkt att direkt så... Ja. Dem. Så då tänker jag att då kommer det ta så pass lång tid innan det... Mm. Alltså då kanske jag inte kan direkt så förrän i maj. Nej, nej, det ska du inte göra. För nej. Bönorna ruttnar annars om det är för kallt i jorden. Ja. Så om jag direkt sår, så direkt sår jag kanske i slutet av maj eller början av juni. Mm. För det är ganska kallt här. Du har ju lite varmare. Du har zon 3 eller 4. Jag kommer inte ihåg. Men jag har zon 5 i alla fall. Ja. Så det är ju lite mildare hos dig. Ja. Men ja, då kan man ju sätta bönor där. Mm. Då brukar jag ju, vi ska se vad vi har på odlingsstafetten. Jag får mig att det är typ 8 igen pallkrage. På brytböna så hade jag ju 16 tror jag. Igen pallkrage. Ja, det gick jättebra. 4, 4, 4, 4. Ja, jag sådde ju rader förra året så att, Men om vi ritar in det då. Ska du ha brytböna i en, bara brytböna, och sen bondböna och vaxböna i den andra. Ja, det är nog smartast. Då tänker jag ju att bondbönan ska ju vara... Nej, vaxbönan ska vara längst åt norr, för det är den som blir högst, tänker jag. För solen är ju där. Mm. Så för att inte den ska skugga de andra bönorna tänker jag att man sätter vaxbönan längst ditåt då. Ska du göra någon typ av ställning till den? Eller vad för den klättrar väl? Ja, jag tänkte kompostgaller, att jag sätter det där. För det, nej, det kommer nog inte räcka. Nej, okej. Okay. 80 cm blir det. 80? Ja, står det på i alla fall. Okej, okay. För ofta, alltså jag kanske säger fel här nu, men oftast så är ju bönorna sådana att antingen växer de som en buske eller så växer de runt. Ah, okay. Så det du skulle kunna göra är en vanlig liksom tipi, eller vad ska jag säga, alltså att du sätter 2 pinnar bara så här. Och sen så planterar du en böna vid varje så att den snurrar upp sig. Så även om den blir 80 cm så har du ändå liksom det växtstödet. Det blir ganska, du kan ju ta pinnar i skogen bara. Absolut. För jag tänker att du kanske, den, om den inte står för tätt så kommer ju varje planta ge ganska mycket. Ja. I relation till brytbönorna, tänker jag. För de blir ju inte lika stor skörd på. Nej, och det blir ganska små plantor. Eller, så. Eller det blev det förra året. Så. Men om du hade haft... Om du hade satt 4 stycken så här. Mm. Snyggt! Men det är ett växt. Ja, ja, men det vart ju bra. Jag fattar ju hur du ritade nu. Nu vet och jag hur så du sätter menar. Du en överliggare där. Ja, precis. Det blir perfekt. Och så växer de upp där. Ja. Så behöver du inte ha kompostgaller. Nej. För att jag tror att då kommer den bara, när de växer så kommer de liksom trassla in sig. Inte liksom få samma svung upp. Nej. För de växer typ... Det är någonting med att de växer som solen. Alltså det varvet solen går upp och något. Ja, då blir det. Ja. Mm. Jag förstår. Mm. Mm, det var vaxböna.
Och så bondbönorna då. Ja. Mm. Och de skulle vara lite lägre, den sorten jag köpte i alla fall. Skulle vara 50 cm tror jag det tog. Ja, ja, fyra rutor. Ja, ja, jag tänker det också. Ja. Typ så. Ja. Och skulle de bli längre eller gängligare så kan du också sätta pinnar i kanten här. Om du sätter en pinne i varje hörn här. Mm. Och så drar du bara ett snöre runt. Mm. Så att de har lite växtstöd. Mm. Så. Mm. Jag funderar nämligen på högst upp. Ja. Så funderar jag på att ha sallad och örter. Bara för att det ska vara närmast huset. Mm. För det är det man går ut och plockar mest. Mm. Så det jag funderar på om man ska ha sallat i den stora. Ja. Och så örter i de två små där. Hade du tre rader på längden eller hade du fyra på kortsidan förra gången? På längden hade jag sist, då hade jag morot där. Det var det som sorkan åt upp. Ja. Så jag tänkte jag sår inte morot där. Nej, det kan ju vara bra. För de har redan ett. Men föredrar du att ha det på längden så eller? Det beror nog på hur många sorter jag ska så. Ja. För det är lättast att dela upp så liksom. Eller så sår man i kvadrater där. Så skulle man ju också kunna göra. Ja, kan du göra. Det kanske är smartare faktiskt. Och då beror det ju på ifall du ska ha huvudsallad så räknar man ju fyra i en kvadrat. Mm. Och det har jag två sorter. Precis. Ja. Och sen så har du... Sen har jag tre sorter som är plocksallad då. Många prickar du. Ja, det blir väldigt många prickar. Jag tror du har gjort dem här för långt ifrån för att det ska gå att få ihop det. Ja, vi ser om vi kan sudda det. Men jag tänker så här, 8 kvadrater är det ju, eller hur? Ja. Då tänker jag ju att jag har 5 olika sorter. Jag tänker att 4 av kvadraterna ska vara huvudsallat. För det tar lite längre tid för det att växa. Okej. Mm. Och 4 kvadrat ska vara plocksallad. Och då gör du så att du sår kanske 2 kvadrater först. Och så väntar du 2 veckor och så sår du 2 kvadrater sen då. Mm. Mm. Och jag tänker huvudsalladen kommer jag nog förså. För att få exakt ett huvud liksom. Ja. Det är lättare att få det bli rätt liksom. Men om jag bara skuggar den här delen så förstår du att det är plocksallad. Och så är det 8 rutor ungefär för varje... Eller... 8 plantor per ruta. Mm, precis. Mm. Och här sätter vi örter då, sa du. Mm, precis. Och då har jag basilika, persilja, dill och koriander. Har du provat att ha basilikan ute eller har du alltid den i växthuset? Jag har alltid haft den i växthuset. Ja, jag har också haft det. För att den blir ju ganska svart om den blir blöt och fuktig. Ja. Så det är nog bäst att ha den i växthuset. Mm. Man hade ju kunnat tänka sig att du sår, nu är ju detta en halv krage ju. Mm. Man hade kunnat tänka sig att du sår en sån här. Mm. Och sen så väntar du 2 veckor och sen sår du nästa. Mm. Absolut. Så har du ju liksom ändå, och så skördar du härifrån och när du har skördat klart det så sår du nytt. Mm. Och då har du fortfarande skörd kvar att ta därifrån. Jättebra idé. Vi gör 4 rader här bara. Ja, precis. Och så gör jag en sån här pil. Och så betyder det att man byter. Mm. Ja. Men då har vi ju lite fler, de här 6 då. Mm. Och då morötterna vill ha in. Mm. Precis. Och polkabetorna och det här. Ja, polkabeta, gulbeta, rödbeta. Salladslök har vi kvar. Mangold har vi kvar. Mm. Mangold finns i den pallkragen. Men jag vet inte om den kommer klara sig i år. Den kan ju bli flerårig. Men jag vet ju inte. Så att, jag tänker att jag förmodligen drar upp den också nytt. Ja, alltså risken är ju. Eftersom den är 2-årig. Så är ju risken att den går upp i stock. Och bara blommar. Och skälken blir ganska hård och så. Mm. Men nu i början kan du säkert plocka några blad av den. Men sen kommer den nog inte vara så jättebra. Nej. Är min erfarenhet i alla fall. Men... Mm. Sen är det fänkål också. Spetskål. Mm. Mm. Det är de grejerna som ska ner där. Ska du höstmorot och sommarmorot? Nej, det är bara sommarmorot. Bara sommarmorot, ja.
Jag skulle ju gärna vilja göra någon sån här kvadratodling och lite odlingsstafett här. Mm. För att få lite, lite då och då liksom av olika sorter och sådär. Mm. Men jag vet inte hur mycket man kan göra det av de grejerna jag har kvar. Liksom. Nej, alltså egentligen inte så mycket. För alla är ju sådana som behöver odlas eller sås i typ maj och skördas sen i juli eller så. Mm. Däremot så kan du ju så in spenat och rädisor och sånt senare då. Mm. Men det kanske är lite svårt att göra. Alltså det är klart du kan ju så två sådder med rödbeta till exempel så att de är i olika stadier. Mm. Mm. Det kan du ju göra. Precis. För det du skulle kunna göra då är ju att, vi säger bara som en teoretiskt, att du sår rödbeta här. Mm. Och sen så efter några veckor så sår du rödbeta här. Mm. Men då innebär ju det att du har en plats hela tiden som är tom. Mm. I och med att du inte sår tidigt. Mm. Det hade du kunnat göra ju. Mm. Eller att du har en hel pallkrage som du då kopierar. Och sår in lite senare. Mm. Jag börjar fundera på vad det är. För betorna tycker jag liksom, de kan ju stå i jorden hur länge som helst i princip. Ja. Det är ju ingenting som blir så akut att ta hand om som det blir med till exempel sockerärtor har vi glömt bort. Ja. Som det blir med till exempel sockerärtor. Ja. För att de blir dåliga efter ett tag liksom. Så då måste man ju vara där och plocka liksom. Mm. Så jag tänker, det är ju mer de grejerna som jag känner att jag inte får så för mycket av. Betor kan jag ju så allt på en gång egentligen för att det klarar sig i jorden liksom. Mm. Sockerärt, vad gjorde vi med dem förra året? Satte vi dem på kanten här eller? Längst bort där satte vi. Längst bort, kompostgaller. Mm. Funkade det bra eller? Det var en av de grejerna som jag provade att för så. Och sen så direkt sådde jag några till för att det var de som det var många som inte tog sig av det jag försådde. Just det. Så de vart lika bra de jag direkt sådde som de jag försådde. Så därför tänkte jag ska direkt såda. Ja. Jag ska nog ha lite mer lite färre frön per pallkrage i år bara för att jag kände att de liksom hängde över åt alla håll och försökte få plats och liksom tog över där fänkålen stod till exempel och så där. Ja. Så att kanske lite färre frön i år. Annars så tyckte jag det funkar bra. Mm. Man får ju vara där och pilla in dem i kompostgallret lite då liksom. Ja. Men jag såg ju gärna istället, alltså som i kvadrater med det också. Att det bara blir någon sockerärt lite så. Att det inte blir för mycket. För det är så svårt också att komma åt och plocka när det sitter så tätt och man ska, och det är flera planter liksom. Mm. Precis. Men, jag vet inte riktigt hur man fixar med växtstöd då på bästa sätt och så. Jag tänker att jag ska använda typ björkgrenar. Mm. För att de är ju så här rufsiga. Ja, eller vad ska säga. Ja. Så bara sätta ner sådana som de kan klättra upp på. Ja. För det borde du ju också kunna ta. Ja, eller ja. Vilka grenar som helst. Ja. Men, för att då kan man ju också sätta det som i en kvadrat liksom, och att de kan växa. För problemet med kvadratodling om du ska använda kompostgaller blir ju att du bara sätter det längs med ena kanten så. Mm. Och då blir det ju inte riktigt en kvadrat. Nej. Liksom. Så om man sätter några stycken pinnar som de kan växa upp på, tänker jag. Ja. Det vill jag ju också så lite då, pö om pö. Mm. Så att jag inte sår alla sockerärt på en samma gång, för det gjorde jag förra året. Det varit väldigt mycket, jag har varit väldigt trött på sockerärtor. Ja, du skickar ju bild på hur mycket du skördade. Ja. Men då sådde jag ju alla tre på en gång som sagt. Så man sår någon i början på sommaren och någon i slutet på något sätt. Mm. Mangold också. Ja. Det skulle man kunna ha jämte varandra på något sätt. För att det känns som att det och de passar. Är starkväxande båda två. Ja. De borde inte konkurrera med varandra på det sättet. Nej. Eller är det dumt att ha ärtorna på samma ställe som sist? Nej. Nej. De är ju kvävegivande. Så att de gödslar ju jorden. Mm. Så det ser inte jag. Jag har haft baljväxter på samma ställe flera år. Ja, för det är bra att ha sockerärtorna längst bort eftersom de klättrar högt. Liksom, att, man inte, att det inte skymmer, för man går ju här. Liksom. Det kommer ju kolla, annars så ser man inte det som är bakom riktigt eller så. Nej, men om vi ritar in... Jag har för mig att det var typ 8 i en ruta. Sockerärt. Mm. Och sen så ville du ha mangold. Mm.
Och då har vi 4 i varje ruta. Om man tänker att man gör då en ny sådd i den pallkragen likadant. Mm. Sen lite senare. Mm. Men den här har vi någonting annat i. För att det blir för mycket att ha i 3. För det var ju det jag hade förra året. Ja. Liksom. Då gör vi så. Mm. Mm. Vill du så 2 olika omgångar med rödbeta och dem också? Nej, rödbeta och morot känns det som att det kan vi så allt. Salladslök. Ja, det kan vi också så allt. För det står sig också. Jag hade ju salladslök hela säsongen även in på hösten som klarade sig liksom. Mm. Men då är det ju bara de sakerna. Åh, vad svårt det här är. Kålen också. Mm. Och andra sidan så mangolden, den står ju också sig. För den skördar jag ju flera gånger liksom. Så den är ju bättre att så i början. För att den kan man ju skörda flera gånger. Ja. För jag vill ha ganska mycket spetskål i alla fall. För det tar ju så stor plats. Så det blir ju inte så många huvuden ändå liksom. Nej. Då får du... Då blir det ju bara 8 huvuden här då. Ja. Och sen fänkål. Mm. Fast det behöver jag inte lika mycket. För det äter man inte lika mycket. Ska du ha det i plugg? Jo, jag försår det. För det gjorde jag förra året. Och det blev jättebra. Försår? Ja. Mm. Men då kommer du kunna kanske sätta ut i alla fall 4 i varje ruta, tänker jag. Mm. Ska du ha 8 då? Ja, eller? Det är lagom. Salladslök har vi fortfarande kvar. Morot och betor har vi kvar. Kan du inte ha salladslöken i den här då? Jo. Ska du så salladslök i den? Ja, inte så mycket. Nej. För det sådde jag 2 rador. Rader. Så. Ja. Förra året, det vart jättemycket. Så att, ja. Mindre av det. Men då har du 1 ruta av den här. Ja. Hur mycket har vi kvar där nu då? I den pallkragen. Nu har du 2 rutor kvar där. 2 rutor. Jag har för lite så. Jag tänker du kunde ha haft inom blomma. Ja, men okej då. Krasse då, för att han har ju inte kommit på vad jag ska så än. Nej. Då kan vi ha krasse där. Då sätter vi 4 krasse här. Mm. Men är det busskrasse eller slingekrasse? Det är den som du kom med. Det är då den var... Slingrig. Ja, den klättrade upp på altanen förra gången. Tänk då kommer den liksom böja sig ut och ringla runt lite här och rama in. Jättefint. Ja. Mm. Och sen så var det... Men nu när jag tänker efter så tänker jag att vi gör likadant där. Vi skiter i den här pilen. Aha. Vi sår allt det samtidigt. För det blir ändå bara 2 pallkragar. Ja, då blir det 4 mangoldplantor. Mm. Och så blir det 8 ärtplantor här. Jag kanske sår det lite förskjutet i alla fall ärtorna. Ja. Kan jag göra. Mm. Och sen så har du kvar morötterna och betorna. Mm. Vi behöver kanske inte rita upp det. Du går på känn där. Mm, mm. Precis. Och tänker hur du gör. Men du har ju det här till fogande för rotfrukter helt enkelt. Mm. Och så hoppas vi att inte sorkarna går i dem lika mycket som de gjorde i den där borta då. Precis. Så. Och växthuset är ju egentligen inte så mycket att dividera om. Nej, du brukar ju göra din vanliga och byta sida. På... Precis, jag har jalapeno, paprika och gurka på ena sidan och tomater på andra sidan. Och så byter jag varannat år. Då. Och så gödslar du upp varje år. Precis. Ja. Förutom förra året, för då bytte du all jorden också. Ja, nej inte all jorden, men det översta jordlagret bytte jag. Så att, Yep. Mm. Ja, men vad kul. Ja. Då är vi igång. Ja. Då har vi en plan. Och då kanske ni har blivit inspirerade också till att göra era planer. Det kommer ju en video snart om min plan för odlingsstafetten i år. Det har ju redan kommit ut ett planeringsdokument med det här med kvadratodlingen och hur man kan tänka och så. Men jag tänker att jag ska dela min plan med er så småningom här. Mm. Ska bara planera klart först. Ja. Så får vi se när vi ses nästa gång. Mm. Mm. Får vi se om det blir som vi planerade. Ja, det är alltid bra att hoppas i alla fall. Ja.